sakernas internet och hållbarhet har vi hållit på med hela förmiddagen med föredrag, 8 föredrag. Var det inte du som skulle summera dagen nu, Kersti? Var det inte det vi kom överens om? Det tror du inte, nej. Men i alla fall så, hur många av er har varit med på förmiddagen? Kan nu titta på er lite. Ni har varit ganska flitiga. Hur många var det som var med och hackade elmätaren sen då? Det har också nästan alla gjort. Ja, vi känner varandra med andra ord. Då vet ni vad som har hänt under dagen. Det är lite grann för våra nya gäster. För de som nu ska avrunda dagen med ett samtal. Och ni är med och hemskt gärna med. Och någon har en mikrofon som vi kan gå runt med vid tillfälle. Det kanske är svårare det. Där sitter du med en mikrofon. Nathalie, fortfarande utmärkt. Ja. Nathalie har en mikrofon så att om ni vill lägga er i samtalet så... För nu ska vi verkligen ha en expertpanel kan man säga. Det är ett spännande gäng som kommer att sätta sig i soffan här alldeles strax. De har inte hört de här föredragen men ni andra hörde ju föredragen på morgonen. Så ni kommer ihåg det här med gamification av kontrollrummen i industri. Göra det roligare att jobba i industrin kan man säga, för det var ganska boring tyckte åtminstone Susanne. Ja, vad heter Susanne i efternamn? Timsjö ser man på, bra. Ni känner henne naturligtvis, ja. Ja, och jag ska inte vara så långrandig sen. Vi tittade på sakernas internet i jordbruket, vi fick höra om sakernas internet i gruvor, vi fick höra om sakernas internet på kontor. Och sen gick vi över till den smarta staden och då fick vi höra om sakernas internet i det smarta hemmet. Behovet av standardiserade eller gemensamma plattformar för att man inte skulle få allt för många liksom inkompatibla lösningar. Vad var det mer? I Västerås, just det, med Mälarenergi. Och skulle sluta slösa med fjärrvärmen och lite intelligentare styrning av det och mera. Så Marcus var ju här från Uppsala och berättade att smarta städer var inte alltid smarta. Eller smarta lösningar, eller smart teknik var inte alltid en smart lösning. Sen var det ett, ja, och sen var det Petra som har Petra försvunnit som rundade av dagen med att berätta om Urban ICT Arena i Kista. Och vad hon gjorde där var bland annat att hon drog rätt länge och berättade rätt länge om Maja Brisvalls projekt på den arenan. Men jag tänker ändå börja med att be Anna Kramers stiga upp. Och Maja. Välkomna bägge två. Tack. Och där skulle du sitta. Ja. Så. Okay. Då, ja, det bästa är väl egentligen att du får berätta lite själv om vem du är och vad du håller på med, Anna. Mm. Vi börjar med dig. Mm. Jag är Anna Kramers och jag jobbar idag på KTH som chef för en avdelning miljöstrategisk analys heter den. Miljöstrategisk analys? Ja. Mm. Så vi analyserar olika tekniska lösningar och fenomen i samhället och ser om de leder till de klimat- och miljömål som vi har satt upp som samhälle. Men ni gör inte sådana analyser, för ni forskar om detta. Det ja, vi forskar, men vi gör framtidsstudier och vi gör livscykelanalyser. Och alla, vi intervjuar olika aktörer i samhället och sammanställer forskningsresultat blir det då. Ja. och analyserar vad vi får fram. Men jag har varit där i 2 år och jag disputerade för 2 år sedan. Jag disputerade ganska sent i livet på hur smarta städer kan bidra till klimatmål i städer. Så att jag doktorerade då först och sen så fick jag ta ansvar för den här avdelningen där jag var doktorand. Innan dess så jobbade jag på Ericsson. Jag jobbade på någonting som hette Ericsson Multimedia. Så jag jobbade med att bygga upp applikationsindustrin på Ericsson. Vi hade ett developer program som hette Ericsson Mobility World som vi byggde upp. Och när jag hade jobbat med det ett tag så insåg jag att de här applikationerna som vi jobbade med på Ericssons plattformar, de kan ju faktiskt bidra till att hjälpa till i samhället för att nå olika samhälleliga mål. Och
då började vi också samarbeta med Earth Institute som är ansvarig för Sustainable Development Goals. Så då var det ju millenniemålen som vi jobbade med. Earth Institute på Columbia University, och det är Jeffrey Sachs som leder det institutet. Åt FN då. För tog att, du kontakt med honom då? Eller? Inte jag direkt, men våran hållbarhetsansvarig när jag jobbade på Ericsson då, gjorde det. Och, så att vi samarbetade med dem för att se hur vi skulle kunna bidra på olika sätt för att nå de här målen med den här tekniken. Så vi var nere i en av länderna. De var ju framförallt, de förra målen var ju framförallt riktade till de fattiga i världen. Så, och vi var nere i Afrika, då i Sub-Sahara, där man hade olika... Jag bara kom på att vi skulle ju ha de här målen uppe på en skärm här, Kerstin. Ja. Så att folk kunde se vilka de var. Det alla kan de kanske inte. Men, nej. Ja, de som nya. Ja, de nya, ja. Nej, men de första var vände sig mot de fattiga. Precis. Så alltså, då samarbetade vi om det. Och då var ju framförallt att utrota fattigdom och hunger och sådana saker som man arbetade med på den. Och då, det var väldigt tydligt att se hur stor hjälp digital teknik och kunde bidra till. Det var så slående hur viktigt det var med den infrastrukturen för att kunna nå de här målen. Bara... Jag vet inte hur länge jag ska prata om det. Jag kan prata hur länge så. Det förstår jag. Men jag hade två små frågor bara. Det ena var du sa att i din avhandling så tittade du på hur smarta städer kunde. Och precis. Var svaret ja? Eller liksom, kan smarta städer bidra? Ja, absolut. Bara för att koppla till det jag sa tidigare. För där hade man ju millenniebyar. Och det var ju framförallt för de fattiga. Men jag såg att vi skulle kunna ha millenniebyar i vår del av världen också. Alltså vi behöver ju en millennieby. Då dök Norra Djurgårdsstaden upp helt plötsligt. Då tänkte jag, det är som en millennie. Där ska vi jobba med den här tekniken för att se hur vi kan bli klimatsmartast i världen. Ja. Vilket var målet för Norra Djurgårdsstaden i Stockholm. Och det var det som jag då i min avhandling försökte titta på. Hur kan man stödja individer i deras vardag med olika tekniska lösningar för att göra det enklare för dem att leva på den koldioxidutsläppnivån som behövdes. Så det var det som var min. Och svaret är väl både ja och nej, kan man väl säga. Alltså det beror ju på hur vi använder tekniken. Mm. Och tekniken kan ju användas på väldigt många olika sätt. Det är upp till var och en att använda den. Mm. Så det är inte alls säkert att den leder till att vi når målen. Utan det måste vi ju ta ansvar för själva, men också kanske reglera om det är önskvärt. Och det där kan jag menar, ett exempel på det är ju naturligtvis trafiken. Vi kan effektivisera trafiken. Vi kan få bort köerna i stort sett i Stockholm med hjälp av den här tekniken. Och styra trafikflödena så att man kan veta, också med hjälp av då incitament i form av styrmedel som ekonomiska incitament med dynamiska trängselskatter och så. Och beroende på att vi vet hur folk, vart de är på väg. Det kan vi ta reda på idag via Facebook och andra sociala medier. Jag menar, det kan vi göra om vi vill det, men frågan är om det är önskvärt. Och sen så kan man också säga ur ett miljöperspektiv så kan det ju då leda till att genomsläppligheten blir mycket större än vad vi har idag, och vilket gör att vi får mer trafik och mer utsläpp. Så det är inte helt så vi måste alltid fundera på vad är det vi sätter i verket. Så, Och det är den typen av arbete som du fortsätter nu när du är här på den här miljöstrategiska analysen. Ja, precis. Jag har precis fått ett jättestort forskningsprojekt från Mistra som ska handla om smart accessibilitet och mobilitet, heter det då. Alltså smart tillgänglighet och mobilitet på svenska. Så att man använder digital teknik som en tillgänglighetsinfrastruktur, tänker vi oss. Vi tänker oss att det är en del av den fysiska infrastrukturen. Och som jag sa tidigare till dig idag, Trafikverket jobbar ju med någonting som kallas för fyrstegsprincipen. Vi väntar med det lite, tror jag. Vi ska prata mer om det här projektet. Men jag vill att Maja får ge sig in i samtalet också. Och jag ställer samma fråga till dig, Maja. Vem är du? Ja, vem är jag idag? Maja Brisvall heter du. Jag är väl en entreprenör som har tillbringat större delen av livet där det är spännande, där man kopplar ihop människa och planet, kan man väl säga. Och det har jag har bakgrund som entreprenör i San Francisco, hade ett startup där, ett startup i London, och har jobbat med forskarna vid Stockholm Resilience Center här i Sverige för att förstå system
sociala och ekologiska systemperspektivet. Och vi har ju alltid drivits av något sorts teknikperspektiv. Liksom, att det är väldigt coolt med alla de här teknikerna som öppnar möjlighet att skapa transformation på ett sätt som vi aldrig liksom, har möjlighet annars. Liksom. Det skär igenom och den tid vi lever just nu är väl exceptionellt intressant. Liksom. Jag kommer i princip, jag ska inte säga direkt från UN Habitat, men vi var en stor delegation på 80 svenskar som var nere i ska jag säga, få ordning på den här micken bara lite, i Ecuador, i Quito. Det var UN Habitat som hade den största konferensen på framtidens städer på 20 år. Vad heter det? UN Habitat? Ja, och konferensen hette Habitat 3. Och det var ju då, för att vi har ju fått, det är ju så spännande med de här målen som Jakob har designat. Det är ju faktiskt en svensk som har designat de här. Vi har ju 17 mål. För er som inte känner till historien kring Jakob Trollbäck, det var alltså 17 mål på en lista som Jakob gjorde. Som han fick så här svart och vit FN-lista. Och sen designade han om dem och sa så här att ja, men om vi gör på det här sättet och så skriver han copyn på det. Då går det faktiskt att förstå de här målen. Då är de inte obegripliga istället för en FN svart och vit text. Va? Och det är ju faktiskt design thinking-strategin bakom det som gör att vi har det fantastiska ramverket. Och vi då, som jag jobbar med Quantify Planet, vi är speciellt förtjusta i målen med 11, hållbara städer och samhällen. Och 3, hälsa och välbefinnande. Och 13 har vi här, bekämpa klimatförändringen förstås. Men man kan ju också se de här målen som en grid för data och för ett komplext system. Det representerar ju massa olika delar av staden. Och varför är det så viktigt med städer just nu till skillnad från nationer? För det är faktiskt så här att de här målen ska vi rapportera till FN årligen baserat på nationell nivå. Och vi gör det via SCB. Och de här är, men där transformation och förändring kommer ske är ju faktiskt i städerna. Och det var väldigt spännande i Quito. Vi hade en stor monter tillsammans med Näringsdepartementet, Lantmäteriet och Boverket med flera och Global Utmaning med mera. Intel var också med förstås och flera. Det som var så spännande var ju att i Quito tog man fortsättningen på de globala målen, så har man nästa steg den urbana agendan. Och den urbana agendan är hur vi ska skapa hållbara städer för de närmaste 20 åren. Och då kan man se att i Quito var hela diskussionen mellan alla olika nationer var där och ställde ut grejer. Handlar ju förstås om IT och infrastruktur. Och när vi designar städer och har urban planering, då måste alltså tekniken vara en del av infrastrukturen. Men då är det centrala i det här som jag brinner för, och mycket av det jag sysslar med idag, det är ju att eftersom vi får alla de här sensorerna som ni har pratat om på förmiddagen liksom, och framför allt mikrosensorerna som kommer 2017, så vi kommer kunna strössla med sensorer, då blir det så viktigt att vi kan börja samla in data till målen på ett sätt som är transparent och hållbart. Och att vi börjar liksom se att varje hus, varje gata, varje produkt vi börjar utveckla, funderar vi på vilken data vi kan donera till de globala målen. Är det detta ni gör i Quantified Planet? Quantified Planet är ju alltså en non-profit som jag har varit med och grundat. Och det har vi gjort efter jag varit på universitetet och i industrin och haft startups. Så att vi behöver en neutral plattform på jorden för all världens data för människa och planet. Och då sa vi att okej, det är nog smart att grunda den här i Sverige och ha ena benet i San Francisco, för där är all teknik utgår ifrån eller studsar emot. Och sen bygger vi upp en plattform för att donera din data. Och det är alltså realtidssensordata som vi vill samla in från alla världens städer på ett konsekvent sätt. Vill ni göra någonting med den sen? Absolut. Eller det? Hela problemet vi har haft med de här öppna data och smarta städer, alla gör små olika initiativ som är lovvärda i sitt, men inget skalar. Så det vi vill är att vi börjar med de här som är kopplade till mål 11. Ljus, ljud, luft, vatten på realtidssensor. Blir det tillgängligt för våra städer? Vi börjar med Stockholm och San Francisco. Blir det tillgängligt på ett likadant sätt för de här två städerna? Och sen alla andra städer. Då har vi ju en innovationsinfrastruktur. Inte bara på de här 5 datasätten, men lägger till 100 till. Och då plötsligt när vi ska apputveckla här och ska köra innovation challenges eller forska, så kan vi liksom jobba tvärs över med att lösa de här utmaningarna. Men betyder det att du kommer att samarbeta med Anna? Självklart. Eller? Ja. Men ni har inte hittat varandra ännu? Vi har nosat lite. Vi har träffats i ett sammanhang, men vi har inte börjat jobba. Vi har jobbat rätt mycket med
forskare i USA och också lite i Sverige, men och Future Earth som är på Vetenskapsakademin, ett gäng som jag har jobbat med. Mm. Men vi har jobbat mycket utifrån vilka data måste vi börja samla in. Mm. Och det är ju lite det här, tror jag, också problemet vi har haft med smarta städer och varför de här projekten har gått i stå och också likadant öppna data. Varför tar det aldrig fart? Va? Och det är för att man inte vet att vilka problem ska man lösa. Va? Mm. Och det, men är det, vi fick höra här i morse om Husqvarnas gräsklippare ska köra omkring i Kista och samla in data. Är det en del av ditt... Ja, men det är riktigt. Det är ju, vi har ju då byggt upp en testbädd nu i Kista, Stockholm och Vaxholm. För vi har ett stort labb på Kastellet i Vaxholm. Mm. Och då är det ju så att i en stad så måste vi få företag, fastighetsägare, börja donera datan. Mm. Och då säger Husqvarna, vi är först ut. Vi tar och fixar våra robotgräsklippare. Vi sätter på ett sensorpack på det. Och så börjar de donera på de här fyra indikatorerna på ljus, ljud, luft och vatten. Okay. Och sen så sätter vi dem i Stockholm och i San Francisco och så kör vi runt i parkerna. Hur många eller det gäller? Ja, men det är en pilot 2017. Vi ska lansera i april. Och nu håller vi på och hitta bästa tekniken att lägga på det här. Okay. Så att vi får en men det är ju väldigt mycket spännande saker, för om man ska koppla ihop människa och planet liksom, i parken. Hur ska man liksom få människor att bry sig? Alltså, jag bor i en stad, hur ska jag bry mig om min park? Mm. Och då är ju robotgräsklippare, gillar ju folk. Det är ju som en liten så här pet, litet husdjur. Ja, ja, ja. Och sen kan man säga namn, alltså. Ja, och då så kanske man går liksom och vill klappa sitt husdjur eller se till att den har det bra liksom, och klipper gräset fint. Men så gör den andra saker också. Liksom. Den typ, låt oss med veta hur luftkvaliteten är i parken. Mm. Och hur mycket men, det regnar. Men det låter... Eller, jag frågar Anna, det är ett väldigt långsiktigt arbete du gör, kan man säga. Alltså, det här att samla in data, man kan tänka sig att det kommer att ta några år. Och sen, alltså, de här insamlingsmetoderna kommer ju att utvecklas och så. Innan man sen kan börja agera utifrån de där data. Det... Man kan agera ganska fort ändå. För att vi hade utvecklat en dashboard som ger dig som individ feedback. Så du kan donera din data på en app. Och du som organisation och som företag får en dashboard som funkar i mars. Okay. Så du ser datan, då kan du se redan hur Stockholm mår. Men det är klart att ju mer vi samlar in, det är ju det du är inne på, ju mer granulärt när vi får alla stadsdelar, alla kvarter, alla bostadsrättsföreningar eller 50% av dem att ha ett sensorpaket på taket eller liksom soptunnorna eller vad det må vara i bilarna som börjar donera. När vi har på den nivån, då börjar vi verkligen kunna följa över tid förändringen med klimatförändringen över tid. Mm. Och den nivån har vi ju inte nu. Men vi kan ju se att det regnar mycket mer. När regnet kommer det mycket mer regn än vanligt. Mm. Så vi ser ju förändringen. Men sensorerna kan hjälpa oss att mäta och visualisera tillbaka till oss. Mm. Så när vi sen ska driva organisationsförändringar, vilket vi måste göra. Det här löser sig inte själv med lite data. Nej. Så att när vi ska driva den här transformationen och förändringen, då måste vi ha en helt ny verktygslåda. Ja. För allt går ju så sjukt långsamt just nu i myndigheter, organisationer och företag. Ja. Och det kommer du väl att fortsätta att göra, eller det? Eller? Nej. Varför skulle du behöva göra det? Jag menar, om vi nu får den här tekniken och får vetskap om det, så kan man ju organisera, eller kanske inte handlar om organisation utan snarare ha anställda som förstår hur man ska hantera de här data. Alltså utbildade människor som förstår att man har rätt kompetens. Men det är också en väldigt viktig fråga att det kanske saknas kompetens idag. Mycket kompetens saknas, och det gäller ju att få till den kompetensen för att det här ska kunna verkligen hända. Och det är ju det vi förser samhället med från KTH också. Men jag tror också den här kompetensen är jätteintressant, för att vi kan ju fundera på, alltså, vad är vi nu? Nu är det 2016. Och min första sån här IT-delegation jag satt med var väl typ 95. Mm. Och det har gått, 20 år. Mm. Och Sverige, vi har rasat på alla listor, och vi har liksom, vi var en framgångsnation och liksom, världen springer ifrån oss liksom. Hela vår mobila handsetdel är utraderade och Kalifornien har tagit över. Så att, då kan man fråga sig, vad ska vi i Sverige bli bäst på? Vad kan vi leda någonstans då? Mm. Ja, men vi har ju fantastiska forskare på hållbar utveckling och teknologi. Vi har ju en edge kring det här. Mm. Och vi har ju också en edge kring livskvalitet. Liksom social välfärd, alltså det är ju de här värdena som många associerar i vårt land med. Och det är ju en exportvara. Om vi kan då ta teknologin, datan, och börja skapa helt nya förutsättningar för innovation och utveckling runt det här. Och sen då förstås då, inte bara, vi kan inte nöja oss med världen, utan vi måste jobba raskt som tusan i hela världen liksom, med de här frågorna. Så att jag är lite så här oroad, för att jag vet inte, jag upplever att
Jag tycker det är konstigt att vi inte har kommit längre, att vi inte ligger vi lite längre fram. Vi är lite trötta. Ja, jag vet inte vad det är liksom. Kanske för mätta. Ja, lite för mätta liksom. Lite för mätta. Det går ju som tåget överallt annars. Mm. Alltså, esterna, de har ju både på startup-scenen och... Vilka? Esterna. Esterna, ja. De hade ju för sig inga... Men de hade ingenting. Alltså. Nej, det är lättare då. Det måste man väl säga. Det är ändå på något sätt det att... Om man har en massa strukturer som man sitter fast i och det finns regelverk och det finns... positioner och roller och så vidare, så är det svårare att göra revolution helt enkelt. Och kanske lite som skomakarens barn, att man går runt i trasiga skor fast man tillverkar dem. Alltså vi är duktiga på att tillverka de här systemen och har varit. Mm. Och vi är ju fortfarande världsledande på telekomsystem och har många startups i digitala branscher. Så att, och då kanske, men sen att ta det vidare, ta det till nästa steg, det är väl det som är det vi behöver göra. Men det var delvis det jag reagerade lite på, alltså med idén med Quantified Planet, att du liksom samlar in en massa data och så säger han, åh vad fint och så sen händer ingenting, då blir det ju väldigt deprimerande. Fast det är det här som är så kul tycker jag, för att istället för att säga så här, bara, men, eller klaga lite på att nu liksom är det kört, så kan man ju säga istället, jag menar, men det finns många anledningar att vara deprimerad idag om man tittar på det, både klimat och världspolitiken och globaliseringen. Men om man nu ska säga att nu fixar vi det här. Då kan man ju bara tänka, tycker jag, så här, bara, men nu kör vi. Och då, vad är det vi behöver allihopa för att kunna bygga någonting vi behöver i data? Okej, hur ska vi samla in den? Ja, sensorer. Okej, vilka ska vi aktivera? Medborgarna i städerna, för alla vill göra mera. Det måste komma bottom up. Hur ska vi få med oss beslutsfattarna? Genom att samla in datan, ge den, visualisera den så att alla blir glada. Vi frågar Marcus om detta. Marcus var ju på förmiddagen den som var mest skeptisk till den här tekniken och tekniklösandet. Så välkommen upp Marcus och så får du svara på frågan här. Räcker det att samla in de här datan? Alltså, kommer det att ge sig själv? Men inte bara Marcus utan vi vill upp Darja också. Darja Isaksson, Marcus Bylund, varsågoda. Ja, nu bra. Nu hamnade det bra. Alltså, jag var ju jätteoptimistisk. Du ska höra mig när jag är skeptisk. Var du optimistisk i morse? Okej. Ja, absolut. Men vad var frågan nu? Ja, frågan var alltså, Maja börjar ju lite klaga över oss svenskar. Eller jag vet inte vilka det är, men vi här. Antar jag är här i det här rummet. Att vi är lite sega och mätta och trötta och så. Men då tror hon att bara vi får data från Quantified Planet, då kommer det att liksom sporra oss att sätta igång. Fast nu förenklar du vad Maja sa, tror jag. För hon menar inte det där egentligen. Alltså jag tror en av de stora utmaningarna... Eller? Du får inte vara sån En av de stora utmaningarna som vi står inför det är att det här är genuint svårt på riktigt. Att prata om de här, det är ju fantastiskt att vi har de här 17 målen att förhålla oss till. Alltså då kan vi helt plötsligt bara prata om behoven på ett strukturerat sätt. Vi kan hänga upp diskussionerna på någonting. Så det är en jättebra tillgång. Men det här, för alla flesta människor, är superfluffigt. Och på en helt annan nivå än vi är vana att prata och samtala kring. Och då tror jag, tittar man på teknikbiten så är vi på ett helt annan nivå. Då är det extremt konkret. Det är en liten pryl, den har ett batteri, den har ett trådlöst nätverk. Den kan prata och samla in data. Det är superkonkret. Ingen fattar egentligen vad det ska vara till för. Men det är väldigt konkret och det är därför vi kan prata om det som smart teknik. Den stora utmaningen för sådana som Maja och Anna och jag och Darja och alla andra som jobbar med det här, det är att knyta ihop de här två bitarna. Och se till, och det krävs ju, alltså man måste ju vara som en dirigent i det här och våga prata både högt och fluffigt samtidigt som detaljerat. Och se till att man, jag hänger ihop med mickarna, men få ihop de här två världarna. Det är den stora utmaningen. Så att vi behöver data i grunden, men vi måste också våga prata om målen och vad vi ska uppnå. Och ha en strategi och en tanke kring ungefär hur vi ska nå dit. Och ingen, inte ens Maja som är supersmart, kommer veta exakt hur det ska gå till idag. Men man måste ha en strategi om hur man ska arbeta för att till slut nå dit. Och det är liksom modet och ledarskapet som jag efterlyste tidigare idag. Det är där som man måste sätta ner, liksom trycka ner foten rejält, säga att det är det här vi gör. Och jag klarar av att ta både de här detaljerade tekniska detaljerna i min mun, prata om all geggamoja som finns i offentlig förvaltning, för det är superkrångligt, och de höga målen samtidigt, och föra den dialogen. Och det tror jag att Maja till exempel fixar och flera andra här inne. Men vi måste våga. Darja, du ska få kommentera detta där ett litet ögonblick bara. Har du en mikrofon? Ja, det är bra. Ja, för det är en sak att vi kan prata om hur tekniken ska omvandlas i strategi. Men alltså, det gäller ju att göra det.
Och det är just därför som jag älskar Urbanize-teorierna. Därför att det är en bra grund för att faktiskt göra saker. Det är inte en fancy kontor med skinnsoffor i lobbyn och stora skyltar på väggen. Det är en liten slimmad organisation där det händer massa saker. Vi har inte ens invigt, jag är inte kvar där längre. Men testbädden är inte ens invigd ordentligt än, men det är redan över 25 projekt som är aktiva i det. Alltså det är en verkstad, det händer saker. Men det räcker inte, man måste koppla ihop det med det här. Föra det samtalet, det är superviktigt. Ja, de som var med på förmiddagen fick ju en presentation av Urban ICT Arena. Men är det de som ska... Alltså, om en stund så ska vi be Alf Karlsson komma upp som är statssekreterare för IT-frågor. Man kan ju tycka att regeringen skulle göra någonting. Men du säger då, nej, det är projekten i Urban ICT Arena. Då kommer det att hända något. Men det är en plats. Men det är en viktig plats. Det är en plats och det är ett mönster. Men vi har ju... Det finns ju motsvarande, det finns i Göteborg, finns det ju fast inom fordonsindustrin som man liksom... Poängen är att vi måste samlas kring centrala frågor, våga diskutera de riktiga målen och vad vi vill uppnå och smutsa ner händerna med att liksom göra saker i riktig verkstad också. Man måste göra både och. Riktig verkstad, konkreta, hårda saker tillsammans med de fluffiga höga målen och koppla ihop det där. Det är där ledarskapet. Det är en fin modell för hur man ska göra det, men jag vill ju att vi gör samma sak i Uppsala, att man gör likadant i Skellefteå och i Västerås och överallt annat. I Uppsala kommun pratar ni om, eller? Ja, det är Urban ICT och Arena EU. Liksom. Ja. Men nu, Darja, nu har vi hamnat i ett samtal här som i och för sig är väl helt okej ämnet. Ämnet är alltså nu, hur får vi saker och ting att hända? Och nu har vi ett förslag här. Vi samlar in alla data och så placerar vi dem i Urban ICT Arena. Då kommer det hända saker och ting. Jag förenklar lite, men typ, det var en modell. Det fanns många andra ställen sätt att göra. Men tycker du att det händer för lite? Nu ska du få... Du får berätta lite om dig själv först. Ja, nej, men det är ingen fara. Det tråkiga, Bo, det är att du har satt ihop fel panel om vi ska vara oense. Jag tror vi är så också. tänker att det jag tror att vi är ense om, till exempel som både Maja och Anna och Marcus nämner, det är till exempel att vi vet att oavsett om vi tittar på hur vi behöver ställa om energisystemen eller hur vi behöver ställa om transportsystemen, vi kan slippa både köer och vi kan frigöra markstäder. Vi bränner 50% av utrymmet i fordon vi just nu använder 5% av tiden. Övrig tid letar vi efter parkeringar eller har de parkerare, det är inte vettigt. Om det handlar om hälsa, vi lever längre och längre, vi har svårare och svårare sjukdomar. Det är ju inte nedmontering av välfärd som pågår, det är att vi lägger mer pengar än någonsin, men det är mer komplexa sjukdomsbilder, det kostar mer, vi behöver jobba annorlunda för att det ska funka. God utbildning för alla. Jag tror att det vi ser allihop är helt övertygade om, det är att oavsett vilket mål vi kikar in i så vet vi att vi behöver digitalisering för att det ska gå att nå de här målen. Mm. Det betyder att oavsett om vi pratar transporter eller energisystem så kommer data att vara råvaran vi använder för att bygga tjänsterna. Mm. Jag tror också att vi är överens om att det som är utmaningen för att bygga tjänster med kvalitet, det som är svaret handlar ofta om processen. Alltså det vi vet om innovationsprocesser är hur ska vi veta att det blir bra grejer? Ja, men det handlar om att man jobbar iterativt. Det handlar om att man riskar småskaligt, misslyckas tidigt. Det här är inga nyheter. Det är liksom decennier av både forskning och görande som ligger bakom de här insikterna som vi har. Mm. Och vi kan lita på dem, men vi behöver lyckas omsätta dem nu mellan de olika silos som vi har byggt hela samhället på. Och det är ju om vi tittar på ett stort företag som har silos mellan marknad, sälj, produktutveckling. Om vi tittar i regeringskansliet som har silos mellan departement. Om vi tittar i offentlig sektor så har vi silos mellan omsorg och vård. Men överallt så är det så att vi vet att lösningarna som vi tittar på kräver lösningar som går tvärs över de här silosen. Och det är vår gemensamma utmaning. Och då blir alla frågeställningar så här, vem ska lösa problemet, blir ju fel. Mm. Därför att vi vet att svaret ligger egentligen på alla. Sen kan man utöva ledarskap i det på olika nivåer. Och jag tycker vi har efterlyst en del kunskap. Alltså vi tittar på att svenska företag sackar efter. Vi vet, för att det finns så många rapporter på det, att vi har för lite digitaliseringskompetens i våra styrelser, för lite digitaliseringskompetens i våra ledningsgrupper. Det är liksom en sak. Och då ska jag citera Ann Helenius som till exempel sa inför sina chefer, Stockholms IT-chef som sa till sina chefer: om du är en chef idag så kan du aldrig säga jag befattar mig inte med budgetfrågor, det får någon annan lösa.
Du säger inte, jag befattar mig inte med HR-frågor. Det får någon annan lösa. Men av någon anledning är det fortfarande okej att säga att jag befattar mig inte med digitaliseringsfrågor. Det tror jag är en fråga för IT-avdelningen. Men vi vet att digitaliseringsfrågor, och precis det Marcus pratade om, alltså en förståelse både för en del tekniska aspekter. Varför är tillgänglig data en infrastrukturfråga för ett digitalt samhälle? Den förståelsen behöver man ha också. Och modet att vara en ledare, en digital ledare på den nivån när man verkar. Och då ska jag också citera Palle som är kommundirektör i Helsingborg, som jag tycker har sagt det väldigt bra, som säger att vi behöver få till en omställning från inte mitt ansvar till allas vardag. Och vi behöver få till en omställning, och det är en klok tjej på Stockholms stadsledningskontor som sa så här, att vi också måste få till en förändring där vi vet att många är upptagna med att göra rätt. Man är rädd för att få kritik. Det är de stora utmaningarna ligger i organisationerna och silosna. Ja, men då måste vi se till att det blir rätt att göra innovation. Därför att med mindre än att vi lyckas med det kommer vi inte att klara det här. Och då kan jag bara summera och också gå tillbaka till det ni har sagt. Det vi vet, det är att det görs massor med bra innovationer också i Sverige. Det finns gott om kompetens. Flera av de som sitter här är med i de projekten som liksom hittar recepten. Men vi lyckas sällan skala dem. Och det betyder ju egentligen, eftersom vi också vet, World Economic Forum säger samma sak som EU, som säger samma sak som internationella affärsskolor som är unisona i det här. Sverige rasar i digitaliseringsrankningar. Vi tappar positioner varje år. Smart Cities Index, 6 positioner på ett år. Och då är det så, då ska vi avrunda. Det enda vi vet är att business as usual kommer att bidra till att vi fortsätter den resan neråt. Och vi vet var problemet egentligen ligger. Och det är i det här att få till den här samarbetena över det som idag är våra uppdrag, våra ansvar. Och då är Urban ICT Arena ett exempel. Nej, det är ett exempel. Ja. Och sen har vi byggt upp då Global Goals Lab, måste jag lägga till, som vi partner med Urban ICT Arena. Men det viktiga med det här är... Jag hör inte vad du säger. Jag säger långsamt. Du har en dålig mikrofon. Förlåt. Jag säger, för att Urban ICT Arena är ett jättebra exempel. Och sen har vi också det vi startat nu, är ett Global Goals Lab. Alltså ett labb runt de globala målen. För där vi kan prototypa med data och erfarenheter. Och hitta lösningar. Vilka sensorer funkar? Vilka datastreams funkar? Vilken stad? Vi märker ju till stad till exempel att Amsterdam har ju kommit väldigt långt. De har en CTO som är väldigt pro. Vi vet ju att Andy kämpar gärna att komma i fatt. Vi vet att i San Francisco så har de Google som ligger på hela tiden nu. Men de vill inte ge San Francisco rådatan. Det handlar ju om, kan vi få Stockholmkontoret på Google och flytta sig? Nu får ni sköta detta själva, tror jag nästan. Nu vill ni prata allihopa. Marcus försökte. Du får bryta in, Marcus. Men jag vill bara reflektera över en sak som Darja sa här. För nu har Klaus pratade tidigare om det idag och du pratade om det. Och flera har tagit upp det här med att vi måste få saker och ting att fungera ihop på tvärsen mycket bättre. Därför att vi är duktiga på att bygga vertikaler som inte kan prata med varandra. Och mycket av det som vi vill åstadkomma nu, det är helt omöjligt när man lever i en sån värld. Vi har massa separata system som inte kan prata. Och om man pratar med IT-industrin om varför det är så, då säger de nästan alltid, åtminstone i relation till offentlig förvaltning, att ja, men ni är så dåliga på upphandling. Och det här trummas liksom in, så att alla som jobbar i offentlig förvaltning tänker att vi är så dåliga på upphandling, vi är helt värdelösa, vi suger. Men poängen är att det är inte riktigt sant. Alltså, industrin är helt värdelös på att leverera på ett annat sätt. Och varför då? Jo, därför att man tjänar inte pengar på något annat sätt idag. Industrin lever på att leverera vertikala lösningar och trumma in hos dem som sitter i offentlig förvaltning att du är så himla speciell. Du måste ha det här speciella systemet som ingen annan har och vi måste lägga 3000 konsulttimmar på att ta fram det just till dig. Och sen säger man till en annan förvaltning i samma kommun exakt samma sak och så får de en annan grej. Och det är klart man tjänar pengar på det. Så här skulle jag vilja utmana industrin att faktiskt... Marcus. Det är jättebra. Ja, men det är en viktig poäng. Därför att systemen måste kunna prata med varandra. Och standard är en jätteviktig sak. Jag tror jag väcktar det där. Jag har mer exempel på det. Ja. Okej, jag är bara moderator. Jag håller tyst. Varsågod, Anja. Men bara för att ge ett exempel, för jag vet att Anna också var inne på det. Och då är det tillbaka till det här. Vi kan bara summera ett perspektiv så här. Oavsett om det är ett företag, en organisation eller ett land, så vet vi att
hur bra man är på att utvinna och förädla råvaran data och omsätta det i faktiska tjänster och förbättringar till medborgare och till invånare är, och det här finns det forskningsbelägg på sedan flera år tillbaka, en avgörande faktor för konkurrenskraft. Mm. Förmågan att ta de här möjligheterna, vi behöver inte titta 20 år fram i tiden, förmågan att ta möjligheterna som tekniken ger oss idag och omsätta det i faktiska nya produkter, nya lösningar, nya arbetssätt är helt avgörande. Och där sackar vi. Och för att få det att funka med en befolkning på 9,6 miljoner invånare, då får inte vi gå runt och tänka att Skellefteå och Luleå konkurrerar med varann eller Uppsala och Linköping. Det är helt förödande. Det är bra, jättebra. Och då behöver data kunna flöda. Och då ska jag ge ett konkret exempel som Anna nämnde. Kort i så fall. Yes, transportsystemet. Mm. Och då är det så att vi skulle kunna idag med befintlig teknik slippa köer som Anna är inne på när det handlar om Stockholmstrafik. Vi behöver inte en enda väg till, vi behöver, en enda kanske, vi behöver inte fler fordon. Men vad behövs då? En fungerande affärsmodell. Och vi vet att den fungerande affärsmodellen skulle basera sig på att kollektivtrafiken öppnar upp för biljettförsäljning hos tredje part. För då kan du koppla ihop en bilpool med ett cykelföretag med en annan tjänst och bygga business. Men av någon anledning så fortsätter vi att låtsas som att det inte är så. Så här, la, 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 la. Och sen, hur ska vi lösa det här med affärsmodellen? Hur ska vi lösa det? Det är liksom, gör det bara. Nej, men jag tänkte, och affärs... affärsmodell och sen kanske också vision. Vad är det för vision? Alltså om vi börjar med vision, vad är det vi vill åstadkomma? För att data, men vi kan plocka fram hur mycket data som helst, och det kanske vi inte har behov av, utan snarare ägna oss åt vad är det för data vi behöver få fram för att lösa de problemen, om vi nu kopplar dem till klimat. Eller de som jag jobbar med då, det är 13 bekämpa klimatförändringen och kanske hållbara städer och samhällen, för jag jobbar med just nu då transporter i staden. Och att man har en vision, och då tycker jag kanske att vi saknas lite sådana visioner. Hur transportsystem ska se ut? Till exempel i Oslo har man en vision om att det ska vara ett bilfritt innerstad. Okay. I Helsingfors har man en vision att år 2025 ska vi ha implementerat mobility as a service, alltså mobilitet som tjänst. Man ska kunna ta fram sin mobiltelefon och precis använda den på samma sätt som att du tog fram bilnyckeln och tar dig från point to point, men inte med din egen bil utan med olika tjänster som du knyter ihop på olika, med olika leverantörer. Det är det som vi ska titta på mitt. Det tycker jag är en vision. Visionen har ju, den har ju du, den visionen. Ja, nu pratade jag om Helsingfors och Oslo, men alltså det kan ju vara bra om Stockholm har en stark vision, inte bara att vi ska ta fram, vi ska bli världens smartaste stad, och det är en vision. Men varför ska vi bli det då? Det kan vara bra att ta reda på varför. För om vi vet varför, då vet vi vilken data vi ska ta fram och vilka system som vi vill få på plats. Så att jag tror att man kanske måste börja lite grann där också. Men alltså jag tror att vi ganska enkelt kommer att hamna i en lista över vad det är för fel. Alltså det är för stuprör, det är för få, liksom ingen tar ansvar, det är liksom någon annans, teknikerna levererar i stuprör. Vi har inga visioner, vi är lite för mätta. Ja, nu viftar ni allihopa. Har ni svar på, alltså, för frågan är ju, vad gör man åt detta? Alltså det här är ju som, alltså, det är som när man möter en deprimerad person, och liksom, ryck upp dig. Liksom. Ja, men nu får du inte säga mer negativa saker. För att det är faktiskt så att det är det som är så fantastiskt med det att sitta med det här gänget. Liksom. Men jag tror ju att de här teknikskiftena som kommer, alltså självkörande bilar just nu, vi har två piloter, en med de 100 bilarna i Göteborg. Men det är om 15 år alltså. Nej, men det kommer inte ta så lång tid det där. För att jag tror ju att de här, jag menar, i princip kan ju alla biltillverkare idag redan koppla på självkörande. Jo, de, men de gör ju inte det. Alltså, nej, men det gör om testen. Nu ska inte jag vara neggo här. Men det är ju lite neggo. Det är inte vi som är deprimerade. Nej, faktiskt inte. Ja. Alltså, det är ju, teknologin finns ju här i mångt och mycket liksom. Ja. Och också, vi vet ju att anledningen att Volkswagen och de andra inte gör som Tesla, det är ju att de är rädda. Så de kollar ju vad Tesla gör först. Och det är därför en del har kommit utslagna, för de är för långsamma, för rädda ledningar och för gamla organisationer. Så därför kommer ju, 80% av våra stora bolag kommer inte finnas kvar längre. Och det kan ju vara praktiskt på ett sätt och jobbigt på ett annat. Men det som är bra med det här, det är ju att den här nya datan som kommer in, den skapar ju, man tänker sig nästan som ett nytt nät över varje stad, de här globala målen. Det blir liksom, det är det som kan koppla ihop de olika delarna. Va? Och det är det som vi kan använda som vår innovationskraft. Och det är det vi ska koppla till den urbana agendan som vi tog med FN i Quito för 3. Ja, alltså, jag är lite skeptisk där, men är ni andra med på detta? Alltså, det här nätet, alltså det är klart att vi ska samla in en massa data, det är jag med på. Men
Men att det är lös, alltså att det får igång oss. Strukturen ovanför den befintliga gatorna är låsta liksom. Men det kommer ju också öppnas upp. Nej, men, och jag tror inte att vi säger att det är antingen, det finns ju inget antingen eller. Det är ju bara det att data är råvara, standarder som gör att vi får tag i det, infrastruktur, och ovanpå det behöver vi bygga en massa saker. Det måste ju hända i verkligheten. Det jag tycker är lite intressant hos oss just nu, det är att vi har de här fem nationella samverkansprogrammen. Som ändå adresserar smart stad, uppkopplad industri, nya generationens resor och transporter, cirkulär biobaserad ekonomi. Hur många har jag sagt? Jag glömde. Fyra. Ett fattas. Hängde ni med? Hälsa, såklart, som vi har sedan tidigare. Och det är ju faktiskt, om vi nu ska säga så här, det är ju en möjlighet. Därför att det är en möjlighet för dem som är med där och alla under att faktiskt formulera visioner, att kommitta sig till visioner. Och då är det så att möjligheten finns nu, så då är det bara för dem som sitter där att inte trycka ner sin egen intressehatt för långt ner över öronen. Att inte låta de här obekväma sakerna vi vet att vi behöver ta i falla mellan stolarna, utan ha modet att säga, men den här grejen som vi vet är så viktig, nu måste vi komma överens om att vi tar den. Så att det inte blir så att det som händer där mest är de här lågt hängande frukterna som man automatiskt har ett egen intresse av att få göra ändå. För det kommer inte att räcka. Men vi har egentligen ett bra format, tycker jag, för att börja sätta ganska ambitiösa mål och kommitta oss till dem tillsammans. Det är härligt att höra. Så att, ja, om man inte abdikerar så har vi en jättefin möjlighet. Så är det. Men det här samtalet, tanken var att det här samtalet skulle handla om sakernas internet och hur den tekniken kan bidra till de här målen på olika sätt. Jag tror att det är så att alla som sitter här uppe, även Marcus för den delen, och alla som sitter här uppe är liksom, ja, jag använder dig för att få skratt från auditoriet som du förstår. Ja. Tack. Alla som sitter här uppe är på något sätt helt övertygade om att sakernas internet kommer att betyda mycket för alla de här målen. Och digitalisering mer allmänt, både liksom tjänster och liksom mellan människor och så också. Och då är frågan, då finns det en frustration, i alla fall finns det en frustration hos mig som är det borde kunna gå fortare, det borde kunna hända mer, etc. etc. Och då hamnade vi snabbt i ett samtal om varför det inte går fort och vad det är för hinder och så. Och det enda som jag måste säga då, det är att alla de hinder som ni har varit inne på att diskutera, och nu ska vi snart släppa upp Alfred, men alla de hinder som ni har varit inne på att diskutera, de förefaller mig oöverstigliga. Alltså, Men det är därför vi behöver modiga ledare som kan ta arm i dig och liksom driva igenom det här. För att det är sant att det verkar ju oöverstigligt. Och det är ju det som är poängen, att det är ju för att vi väljer det i så fall. Ja, och det är en sån sak som jag verkligen har tänkt nu när jag så många gånger har fått den svenska förvaltningsmodellen som förklaring till varför ingenting händer. Så tänker jag så här, men essensen av den svenska förvaltningsmodellen är att man har väldigt stort eget mandat och manöverutrymme. Ja. Och då betyder det att vi kan välja annorlunda. Ja. Idag. Jo, men det betyder ju också att då behöver man inte göra något. Nej, men vi ser det. Jo, nej, men absolut inte. Det betyder att man måste välja annorlunda på alla nivåer. Men 2000 var vi bäst i världen. Vi hade Tullverket, Skatteverket, Försäkringskassan, AMS. Bäst i världen på digitalisering. Nu är vi snart sämst. Jo, men jag skulle... Nej, inte riktigt. Nej. Överdriver lite där. Men vi är liksom 14 eller 23 plats eller någonting. Jo, men då måste i Europa. Lyssna nu då. För att poängen är ju det här. Att de här började gälla vid årsskiftet. Vi har inte kopplat ihop globala målen till data och digitalisering tidigare. Det har varit ett glapp mellan hållbarhet. Vi har haft millenniemål där vi har redovisat gamla PDF-dokument som vi har skickat ut upp till FN. Va? När vi har realtidsdata som vi skickar och har transparens på den datan för varje svensk stad, för inte bara svenska städer utan städer i världen på ett likadant sätt. Då kan vi inte bara monitor och se vad som sker i världen och hur förändringen ser ut, utan vi har ju också en grund för att skapa transformation. Och det ser man nu, att det här säger mayor of Quito, alltså borgmästaren i Quito, efter hela den här superstora konferensen så står han och säger, japp, det är vi städer nu som ska driva transformationen. Och när han var i svenska paviljongen och kollade på vår dashboard för globala målen, bara, japp, det är precis det här vi behöver. Vem var detta?
borgmästaren för staden Quito i Ecuador som var värd för hela konferensen. Okay. Och det säger också chefen för C40, Global Clinton Global Foundation. Right? Det är det här vi behöver att börja organisera vår data. Så jag ska säga så här att... Men har du någon svensk kommunstyrelseordförande som säger det? Ja, men vi har ju vår Karin Wallgård här. I Quito tror jag att de är hungriga och så vidare. Ja, men San Francisco säger det. Och ja, Stockholm där. Liksom. Alltså det, alla är ju eniga om att datan kommer och att vi måste organisera den. Och det här är ett perfekt tillfälle i history of time att göra det. Men, får man lägga till också? Jo, men för att vi måste, om vi verkligen ska prata konkret vad vi behöver göra, då behöver vi också prata per mål. För det blir ju lite olika. Ja. Alltså... Om vi till exempel ska få mer nytta av digitalisering på hälsoområdet, då behöver offentlig sektor kunna vara mycket mer, alltså fungera mer öppen för de innovationer som görs utanför till exempel. Och det är nästan helt och hållet just nu i första hand en öka trycket på interoperabilitet i praktisk handling. Det måste finnas ett utpekat ansvar för att driva, om vi nu ska lista lite konkreta saker som behöver vara annorlunda. Ja, vi behöver ett utpekat ansvar för vem som sätter vad som är nationell interoperabilitet. Ja, vi behöver en finansierad transparent process. Ja, vi behöver ha finansierade transparenta spesar på dessa standarder. Jo, ja, vi behöver projekt som levererar interoperabilitet. Om vi tittar på om utbildning, om man går dit då. Ja, det är jättebra att vi börjar på Skolverket se över liksom läroplaner, hur vi ska göra, och vi vet att det finns saker vi behöver. På lång sikt, när det gäller, eller ganska kort sikt ska jag säga så här, högre vidareutbildning, herregud. Gå och försök läsa om du är civvingare. Bygglov i praktiken på KTH idag, och då får du nöjet att försöka hacka loss. Förhandla med din arbetsgivare om 19 dagar utbildning på campus. Ingen får loss det. Vi måste liksom skapa incitament för högre lärosäten att göra det tillgängligt. Alltså, vi kan prata per mål och komma till många konkreta åtgärder. Jo, men Darja, du kommer ju, på allmän nivå kan nu kommer du ju bara med nya beställningar på sånt som jag skulle säga är nästan omöjligt att leverera. Nej. Alltså, varför då? Varför då? På hälsoområdet, om vi tar hälsoområdet, nu ska det finns många som du ska strax det få komma in nu. Jag ser att du brinner av att men på hälsoområdet, om du tar som exempel, alltså Food and Drug Administration, FDA, stänger alla innovationer på hälsoområdet för de är farliga. Det är ju inte sant. De godkände ju till 2012. 23andMe börjar en fantastisk tjänst med att leverera hela ditt genom och prognoser på vad du kan få för sjukdomar. Yes. Förbjuds av... Nej, Veritas Genomics, ny startup, erbjuder samma sak för $100,000 live and well just nu. Så jag håller inte med dig. Ja, alltså, har det godkänts av FDA alltså? FDA godkände 2012 ett företag som heter Proteus som ger oss sväljbara sensorer som trycker ut första medicinerna i år. Jo, men alltså, att vissa släpps igenom och slipper igenom, det är riktigt. Men alltså det finns ett massivt motstånd från hela sjukvårdsapparaten så att säga, mot den här typen av utanförstående innovationer. Ja. Nej? Men alltså, jag bara menar att det är svårt. Ja. Ja. Men då säger vi så här att nu hälsar vi Alf Karlsson välkommen upp, tycker jag. Så att det vår statssekreterare för IT-frågor. Jag tänkte att du skulle känna dig väl motiverad när du men jag tänkte ju så här att jag tänkte börja med en fråga till er. För det här som jag har hört nu, det har ju varit den här önskefabriken då. Men det jag skulle vilja inleda mitt samtal med den här panelen med, det är ju, men vad är viktigast då? Ni får göra er his pitch. För det är ungefär den tid som jag får med mitt statsråd. Så här, vad är viktigast att göra? Och sen ska jag gladeligen kasta mig in i den här debatten. Vet ni det? Alltså, måste ni inte tänka lite nu innan ni svarar? Nej, men om man måste välja så vet man ofta vad man väljer. Ja. Anna får börja. Jag tycker absolut viktigast är ju att vi får ner klimatgasen. Alltså, vi måste få bort dem, annars har vi ingen jordklot att leva på. Och då är det 13 bekämpa klimatförändringar som vi måste hitta alla medel för att nå. Och sen... Därefter, när vi ser att det fungerar, så kan vi ta nästa steg och nästa. Men jag vet att det finns andra som tycker annat. Jag menar, det finns de som inte får mat för dagen, och jag tror inte de tycker att klimatgasen är det viktigaste. Men utifrån vårt perspektiv här i Sverige så tror jag att det är den viktigaste prioriteringen för oss. Måste vi ha turordningen, eller? Ja, just kolla. Nej, men ni får hoppa, jag tänker lite. Då måste jag fråga din fråga, just klimatmålen. Nej, men nu har ni eller haft er önskelista här och kommer pitchen. Vad är det viktigaste att göra? Ja, om man går tillbaka till vad vi pratar om idag, det var ju sakernas internet som var en av grunden, och sen så har vi de här klimatmålen här uppe, eller
målbeskrivningar som finns här uppe, då vill jag gå tillbaka till det jag pratade om innan lunch här. Och det är att det krävs ett digitalt ledarskap för att driva det här. Vi behöver inte så mycket ny teknik som att en förmåga att faktiskt tillämpa den tekniken som finns för att driva en riktig förändring. Och då är det ganska enkla saker som behövs. Till exempel bättre ordning och reda på det vi redan har. Därför att vi sitter fast i gamla system som gör det väldigt, väldigt omöjligt att använda den, eller väldigt, väldigt svårt att använda den nya tekniken. Vi måste börja bädda för att faktiskt kunna utnyttja styrkan med den nya tekniken bättre. Det är en så enkelt, basalt och ganska tråkig sak som både statlig och kommunal förvaltning behöver ta tag i. Det är ett extremt konkret och enkelt svar på den frågan. Det är en sak. Men Marcus, kan du inte formulera? Jag fattade frågan lite grann från Alf. Som nej, men jag förstod det där jättebra. Jag tycker det är ett jättebra medskick. Darja. När jag satt och pratade innan tänkte jag inte dig som mottagare så där specifikt. Så jag upplever nog inte att jag har pratat med RK som mottagare. Men om man skulle tänka sig det, då tänker jag att en av de lärdomarna som vi har från en del länder som ändå har sprungit förbi oss på olika områden som Danmark eller Estland för den del, om man kan jämföra förvaltningsmodeller med Danmark, Norge är inte jättelångt ifrån. Jag tror att det vore bra, och samma recept brukar fungera ganska bra i näringslivet, att se till att det finns uttalat uppdrag och mandat att driva de här tvärprocesserna för att synliggöra krasst sätt, liksom, var kan vi göra störst nytta på kort sikt, vilken data i första hand, och så ha ett mandat eller verktyg, det kan ju vara liksom pengar att förhandla med eller något annat, att faktiskt få med sig de relevanta spelarna. Och då är det i första hand, om vi tänker ut myndighetsperspektiv, för det är så, lite som du var inne på, att ett av de konkreta områdena som slår på både hållbarhet rent miljömässigt, socialt och så, det handlar om den här tillgången till data, och där har vi haft en del så här trögrörlighet i det svenska systemet. Jag tror det går att göra mycket på kort sikt. Så det är väl mitt förslag på etta. Ja. Tack så mycket. Ja, nu säger jag min. Och jag fick säga lite kort då. Och då tror jag att då tar jag i lite då på myndighetssidan. Jag tror vi behöver en digitaliseringsmyndighet. Och jag tror den ska ha i uppdrag att ha de globala målen som ledstjärna, och att den ska tvinga eller lagstifta eller snabbt som möjligt att få alla myndigheter och framförallt städer att börja dela datan. Och all offentligt finansierade projekt ska dela sin data så snart som möjligt. Ja, men vilken bra önskelista. Och det var ganska bra prioritering, tyckte jag. Tack. Om jag ska säga några korta ord om mig då, så ska jag vilja säga så här, att Peter Eriksson är inte IT-minister som den förra ministern var, och den förrförra ministern var. Han är digitaliseringsminister. Det här är något mer än att jobba med bredbandsutbyggnad. Och det har liksom tagit lite tid för folk att fatta det. Att det är det. Och det här landade vi då i att statsministern i regeringsförklaringen sa att vi ska ha en digitaliseringsstrategi för Sverige. Skälet till det är att vi har landat i att det finns ingen prioritering, eller ytterst lite prioritering, ytterst lite fokusering, ytterst lite tydligt kravställande, ytterst lite uppföljning och ganska lite analys av vad är vi når någonstans. Och det vi ser, det är, ja, vi är ju trea nu då, digitaliseringen. Men det här målet som vi har om att vi ska vara bäst på att använda digitaliseringens möjligheter i Sverige, det är väldigt lite styrning och uppföljning om hur vi ska nå dit. Det första mötet jag hade, till exempel med IT-telekomföretagen, som var väldigt givande, det sa de till mig att, hörru du Alf, ni är himla duktiga från alla olika ministrar på att ta massa olika initiativ. Och vi får skicka massa experter på att sitta med på massa möten, och det är jättekul. Men vart vill ni? Och sen så kom Peter till mig några dagar senare och sa, men du Alf, vart vill vi? Och då hade vi precis haft en förhandling där och fått loss tillsammans med vänstern 850 bredbandsmiljoner till, och tyckte ju att det var ju himla bra. Sådär. Och så min slutsats, det är liksom det som vi jobbade väldigt mycket med bostadspolitik. Det är den andra delen av Peters politikområde. Jättemycket med bostad. Men nu håller vi kommit in i digitaliseringsandetaget här. Det är att det vi ser ett tydligt politiskt behov, det är liksom
ja, förutom att vi har mål. Vi har mål, vi har hur mycket mål som helst. Men jag har väldigt lite styrning, väldigt lite uppföljning och nästan inga som helst analys. Vi har haft digitaliseringskommissionen, de är snart klara. Men och sen. Så det är liksom en slutsats som vi har, det här att regeringen behöver ta från statens sida ett samlat grepp på digitaliseringsarbetet och digitaliseringsprocesserna i Sverige. Vart ska de styra? Och det vi vill, det är att styra mot ett mer kunskapsstyrt digitaliseringssamhälle där vi ser ett tydligt behov av kompetensförstärkning och av kompetensutveckling. Det är liksom det genomgående. Ska vi klara av de här målen? Ska vi klara av att bekämpa klimatförändringen, som jag då som miljöpartist råkar tycka vara det absolut viktigaste utav de här? Och då måste vi få ett mer kompetent Sverige. Och särskilt när det gäller att klara av digitaliseringsutmaningen. För det vi ser där är att det finns tendenser till ett mer delat Sverige. Det vi har delar av Sverige, både geografiskt men också åldersmässigt och befolkningsmässigt, som halkar efter på digitaliseringsresan. Och det är liksom en utmaning att jobba med. En annan utmaning att jobba med, det är faktiskt att vi har 290 kommuner som jobbar på 290 olika sätt, men har en samarbetsorganisation, SKL, som är jättebra på att göra gemensamma systemupphandlingar, men kanske inte riktigt används för det. Och då kan vi se ett tydligt behov för statens sida, att då ska väl vi se till så att det här med den gemensamma kravställningen, den gemensamma förväntansbilden på vart man ska komma någonstans blir tydligare. Målsättning. Vad är det vi vill ha? Vilka är verktygen för det? Jo, att ha ett mer digitalt kompetent Sverige. Och att se till så att vi får en ökad digital trygghet och säkerhet. Är inte våra medborgare och företag och organisationer trygga i den här digitaliserade miljön, kommer det inte bli så mycket av med det. Man måste känna sig trygg med att dela sin information. Så att vi har liksom ett antal utmaningar, men vi landar det i att om vi ska bli bäst på att använda digitaliseringens möjligheter, och det måste vi bli om vi inte ska hamna efter, då behöver vi ha ledning, styrning, uppföljning. Och det har vi hittills saknat i Sverige idag. Och därför kommer vi att leverera en digitaliseringsstrategi inom kort. Det får vi få lite kommentarer runt om här. Vad betyder inom kort bara? Väldigt, alltså typ. Ja, eftersom att jag nu jobbar i regeringskansliet så kan jag säga att det kan betyda allt eller inget. Men eftersom att det inte finns, vår tanke är att vi ska ha en strategi där regeringen beskriver vägen framåt efter nyår. Men exakt var efter nyår landar, det beror på så många olika processer att vi inte riktigt kan säga det. Någon gång före sommaren kanske. Ja, jättebra. Men har vi kommentarer på detta? Jag sa att Darja liksom reagerade. Det var ju lätt, du räknade upp några punkter där och jag kunde ju se när folk reagerade. Men ja, du kan få börja. En kommentar som jag tycker som du berör också, det är just det här att alla ska med på tåget. Att alla, att få, att digitalisering är inte någonting som alla känner att de behärskar idag. Och få med alla på det, det är ju jätteviktigt. För annars kan vi inte utnyttja digitalisering för att nå de här målen heller. Utan, och där handlar det inte bara om ungdomar, eller det handlar ju om folk i vår ålder som också måste kanske få ny utbildning. Och, så det är ju jätteviktigt att ni tar tag i de frågorna också. För annars kommer vi inte kunna klara av det här. Ja, det var en kommentar. Okej, ja, Darja. Eller jag väntar, du kan få ta det. Ja, nej, men jag tänkte så här, jag håller ju, det är mycket som gör mig väldigt glad. Jag tror att det med målsättning och faktiskt styrning kommer kunna göra väldigt stor skillnad. Och jag tänker också apropå prioriteringar, vi ska ta fossilfrågan, så vet vi att det handlar om fastigheterna, transporterna och livsmedlen. Så det är en ganska tydlig, så här, om vi vill lösa det, var behöver vi titta efter vilken data vi gör tillgänglig? Jag vet att Sabo jobbar med öppen standard på
hur ska vi trycka fastigheterna? Vi ska inte bygga, det är inte nybyggen som löser det där, utan det är vad vi gör med våra 60-tal så gamla fastigheter som avgör hur vi löser klimatfrågan, till exempel där. Så jag tycker bara det är en ganska tydlig prioritering i var vet vi att vi kommer att behöva nationellt tillgänglig data för att skapa mer hållbara lösningar. När det gäller fastighetsstyrning, klimatstyrningen, transporterna och livsmedelsdata. Jag tycker det blir en superfin prioritering om man skulle kunna få till det. Jag vill bara kommentera också, för du sa att vi ligger som nummer 3 på digitalisering. Och då tror jag att du hänvisar till World Economic Forum's Network Readiness Index, som är det internationella som är rätt bra. Och då vill jag bara poängtera att det stämmer. Och om man tittar på de siffrorna så handlar det om att vi har bredbandsutbyggnaden. Vi har fortfarande en av världens, den säger näst mest digitalt aktiva befolkning. Men när den listar oss när det gäller offentlig sektor, digitalisering, så sätter den oss på plats 23. Och där har vi tappat 3 placeringar på 1 år. Och när den tittar på kvaliteten i offentlig sektors digitala tjänster så sätter den på plats 28. Och det vill jag ändå göra som ett medskick. Att det här är ju ingenting som har hänt i år. Det här är ju inte, vet jag, 8-12 års legacy vi lever med. Men det är en viktig verklighet att liksom ta hänsyn till. Och där blir ju mål och styrning, ledning centralt för att vända den trenden. För trenden är ju ganska snabbt nedåtgående faktiskt. Det finns ju en sån upplevelse man har när man kommer till Danmark. Att de har sina strategier, de har en regering, de har sitt regionförbund, de har sitt kommunförbund. Alla arbetar aktivt tillsammans för att digitalisera Danmark. Men sen möter man danskarna och vardagen, då funkar ju fan inte. Du liksom har inget internet på tåget som funkar och så vidare. Tänker du, alltså, det vill säga att vi är väldigt mycket framåt. Jag håller helt med om att alla ska vara med på det här tåget, men svenskarna är fortfarande otroligt duktiga på internet jämfört med många andra nationer. Men det finns brister i vår statliga kommunala landstingsförvaltning. Det finns brister i företagsvärlden också, men det är en stor uppgift du tar på dig. Ja, eller jag tycker inte att det är en sån stor uppgift. Jag tycker att ganska mycket är gjort redan. Vi har en fantastiskt bra digital infrastruktur och den kommer byggas ut och den kommer bli bättre. Den är bra. Vi har liksom ett land som vi brukar kalla sig, vi brukar säga att Sverige är liksom, ja, vi är en nationell testbädd för utveckling av nya produkter och det ska vi utveckla ännu mer och bli ännu bättre på det. Men problemet handlar om, det är liksom mitt mantra här, problemet handlar om ledning, styrning, prioritering. Mm. Ett sånt jättebra exempel som finnarna gav när jag träffade dem för ett tag sedan, det var att men varför låter ni alla springa iväg och köpa sina egna IT-system? Och varför låter ni alla uppfinna hjulet gång på gång? Vi bestämmer från finansministeriet. Och så tänkte jag att oj, det skulle aldrig gå hemma hos oss. Och sen så landade jag men är det någon som någonsin har ställt frågan? Mm. Det är det ju inte. Det betyder inte att jag nu säger att vi ska göra det. Men det visar ändå på att ibland så finns det en förväntan om ett ledarskap som vi kanske inte riktigt har haft än. Och det finns nog vi kan se en del trender i Sverige som talar mot att vi nog kommer behöva gå dit. Ja, alltså jag skulle vilja kommentera det mesta av det du har sagt här, men jag ska försöka begränsa mig lite. Men jag uppskattar jättemycket att man har bytt från IT-minister till digitaliseringsminister. Det pekar ju väldigt mycket på behovet också av en verksamhetsutveckling och att det taktar väl. Och en av de sakerna jag sa tidigare när jag pratade om digitalt ledarskap att en av de faktorerna som är viktiga där, det är att man har ett teknikutveckling och teknikinförande som taktar väl med verksamhetsutvecklingen. Man kan inte bara slänga på teknikutveckling och hoppas att allting annat följer. Och på samma sätt är det med ledarskapet och styret som du talar så varmt om. Jag håller väldigt väl med om det. Men det finns också en anledning till att vi har ett antal 100 kommuner med ganska hög grad av självbestämmande. Och vi har landsting som också har en hög grad av självbestämmande och en statlig nivå. Så det funkar ju inte. Jag tror inte att det funkar att man toppstyr allting och bedriver en styrning på det viset. Utan det gäller ju att hitta en modell som taktar väl med hur vi bedriver en offentlig förvaltning i Sverige. Och det där är en stor utmaning. Men det är ett ansvar som faller på många olika nivåer samtidigt. Jag ser inte framför mig, eller jag hoppas i alla fall att det som ni kommer fram till när ni pratar om en digital strategi nu som kommer, att det inte är att någon pekar med hela handen och säger så här ska det se ut. Men så kommer det inte riktigt fungera. Det är en jättebra fråga. Det är en jättebra fråga att stanna lite vid. Alltså det är det inte så att för bara avsluta. Ja, det får du.
Och anledningen till det, då taktar det inte väl med verksamhetsutvecklingen. Det är då man tappar, då får man en disconnect mellan de två bitarna, och det är olyckligt. Det är ju inte... Jag ska lämna ordet till Darja, men alltså, på något sätt är det som att å ena sidan tycker vi att vissa saker går för långsamt, och så klagar vi över myndigheterna är självständiga och kommunerna är 290 och så vidare. Så kommer Alf och så säger han, någon borde sätta upp lite mål här och följa upp och styra lite grann. Då reagerar kommunstrategen omedelbart liksom att nej, men ja, det är klart, men inte för Uppsala, för där ska vi bestämma själv. Nej, men det är jättebra med mål, att komma med mål. Vad är regeringens mål på det här området? Det är fantastiskt, det är jättebra. Men det är en helt annan sak än att peka med hela handen och säga att det här systemet ska ni använda. Fast då vill jag säga så att vi har nog inte tänkt oss att man ska tala om för kommunerna så här hur. Men däremot det vi måste vara tydliga, ja, verkligen, som vi tror på, det är ju att om vi nu ska ha öppna data, okej, då kanske vi kanske ska våga tänka tanken att det inte ska vara en lokalpolitisk fråga som man ska motionera om i kommunfullmäktige att ha det. För så har det varit hittills att faktiskt personer från mitt eget parti driver det och sen blir förlöjligade i kommunfullmäktige för att man vill driva sådana saker. Det kanske inte är en politisk fråga, det är snarare en ganska strategisk digitaliseringsfråga. Och det som håller på att hända nu, det är att vi får IT-organisationer eller kanske mer digitaliseringsorganisationer i kommuner och landsting som börjar ta för sig mer och börjar inse behovet av öppna standarder, interoperabilitet, kunna byta information med varandra. Och då landade jag att det här att vi fick den första digitala remissen mellan slutenvården nyligen, den säger ju någonting om hur dålig den politiska nivån har varit på kravställandet faktiskt. Och hur dåliga vi har varit på systemupphandlingar i det här landet när det gäller sig att... För mig det är musik, som patient, det är musik, nej, men, för våra öron. Ja, för mig som patient har det varit ganska självklart. Jag har på någonstans trott att det ska vara så. Sen insåg jag som patient för ett halvår sedan att så var inte fallet. Men, för mig så landar jag det i att det vi kan göra, det är att vi kan till exempel genom våra samverkansprogram som vi har tillsammans med de aktörer som finns där identifiera de problem som finns. Då kan vi med smarta drivande kommuner, landsting, företag och andra säga okej, vad är det för lösningar vi behöver ha? Och det blir något av en prioritering och en väg framåt. Och då finns till exempel Stockholms stad, SKL, Volvo Cars, andra finns med i det arbetet. Det låter jättefint, Darja. Jag tycker också att det här är nog det härligaste jag har hört på länge. Nej, men jag tror faktiskt, jag tittar på Marcus, att det här är vi helt eniga om. Att det finns ju, när det handlar om datainteroperabilitet, så är det infrastrukturfrågor där man faktiskt behöver ett nationellt grepp och en idé om samordning. Och det finns också många exempel där det krävs finansiering för att det ska lossna. Och ett exempel är ju att de öppna standarderna vi pratar om måste vara just öppna. Det är inte riktigt... okej att Boverket hänvisar till en standard som kostar mig 70 000 att läsa om jag ska kunna second guessa en mätning som gäller fastigheten jag bor i till exempel. Och där finns det, så jag tror att, jag ska inte övertolka det, men jag bara misstänker, så får du gärna förstärka det, att vi är egentligen helt eniga om att nationell målsättning, styrning och så vidare, det behöver vi för allt det som faktiskt är infrastrukturella frågor. Där liksom nyttan på lokal nivå av någonting blir så himla liten. Apropå de 290 kommunerna, men också högst varierande ekonomiska och kompetensmässiga. Men framförallt att det finns så många datamängder där du kan inte räkna hem det. Det går inte att göra särskilt mycket nytta på kommunnivå, utan vi behöver det nationella. Sen implementation av en faktisk tjänst eller system, ja, men där finns det, kan man ju diskutera grundtjänster för samhället som behöver finnas på plats. Kan man väl. Det kan man väl. Exakt. Alltså, men det är det jag är ute efter, att det kan finnas. Men det finns ju också, om vi tar hälsosystemet som ett exempel, så är det precis det Alf pekar på. Att data kan röra sig mellan system är det vi behöver nationell styrning, ledning för att få till. Sen ska ju resultatet bli ännu fler tjänster, ännu fler innovationer som händer ute i den lokala liksom,
på vårdenheten eller på landstingsnivå. Mm. Men det är för att möjliggöra det vi behöver den nationella styrningen. Alltså, ni satt ju i början och sa att det var stuprör och det behövde såna här och det var lösningen på det hela. Och då är det ju väldigt naturligt så att det är från regeringens sida kommer någon och säger och hjälper till så att det blir såna här. Fast nyckeln där är ju att hjälpa till. Ja. Och det finns ju bra exempel på att det har hänt i svensk politik. Ja, men tittar man på mobiltelefoni till exempel och GSM:s introduktion så hade ju flera utav nationalstaterna i Europa en viktig roll att spela i att den standarden faktiskt kom fram. Det var ju ett politiskt ledarskap tillsammans med ett industriellt ledarskap som ledde fram till att vi fick en global mobiltelefonistandard. Fantastiskt. Stokab i Stockholm är ett annat sånt exempel på där man gick fram och hittade en lagom nivå som man kunde peka på att här finns det en bra samlingsplattform och sen kan saker och ting frodas ovanpå det. Alltså, fantastiskt bra, men det är ju att man gör det tillsammans och inte att man bara pekar med hela handen. För att ibland så får man känslan av att folk efterlyser liksom någon sorts diktator och säger att så här ska infrastrukturen se ut. Det är en modell som inte kommer att fungera. Jag ska vilja återkoppla. Hoppa in nu. Du får göra det, men jag ska bara säga en sak först. Nu blir vi lite mer kortfattade i fortsättningen av samtalet, men ni får gärna bryta av varandra och så vidare. Men 5 i 4 slutar vi. 5 i 5. 5 i 5, ja. 5 i 5 slutar vi för att gå upp och lyssna på Snowden. Så att ni inte behöver bli nervösa om ni vill gå och lyssna på Snowden så hinner ni det. För vi rundar av 5 i. Just det, herregud. Vi skulle ju blanda in er också. Här har jag suttit vänd åt fel håll. Här nere finns en. Hur många är det fler som har frågor och synpunkter? Det är bara en som vill säga någonting. Du ska få en chans att säga någonting alldeles strax. Men först så, Maja. Ja, nej, men jag tycker... Finns det? Ni får dela på, du får dela på micken med Marcus. Maja, kom igen. Nej, det är ju, alltså, det är ju fantastiskt. Det är precis det här som behöver göras. Vi behöver ju den här typen av ledning. Vi kan ju inte hålla på och snurra runt i så många olika system länge. Datan behöver vara öppen. Vi behöver peka med hela handen så vi kommer i fatt på den här listan. För om vi nu är ner på 23 och 28 så finns det ju ingen väg med att styra upp det. Liksom. Men det jag skulle lägga till är ju att det vi glömmer ibland när vi pratar digitalisering, det är ju att vi har fortfarande väldigt svårt att gifta ihop digitalisering och teknik med miljöfrågorna. Alltså. Det blir ju ofta åtskilt. Och det är ju vår största utmaning på vår tid i världen, det är att koppla ihop människa och planet, alltså vår relation till naturen. Och eftersom vi bor fler och fler bor i städer över hela jorden, alltså vi har ju en global urbanisering. Och det betyder att hur vi designar våra städer och hur vi som medborgare lever i våra städer och interagerar med varandra, det är vår stora utmaning. Och om vi nu ska förändra detta så är ju själva nyckeln också att engagera medborgarna. Så att myndigheterna måste vi lösa. Men relationen, det kan vi se på senaste valet nu, så här, så relationen, globaliseringen och digitaliseringen ställer oss för enorma identitetsutmaningar förstås. Vem är jag? Vad ska jag jobba med? Och okej, jag har ett barnbarn som kollar på YouTube eller programmerar eller barn som jag har som är inne i den här världen totalt. Liksom. Jo, vi ska ju förstås lära oss att samla in data, analysera, visualisera den här datan. Det är ju en kompetens förutom att det är bra att kunna programmera. Men hur ska vi koppla ihop oss i städerna? Och jag tror att det här är det centrala, att vår innovation och den samhällskultur och samhällsbyggande vi har framför oss, det måste komma underifrån. Och vi måste göra samtidigt som vi är på rätta till ovanifrån med öppna data. Och där tror jag att och jag vet ju att de här frågorna brinner ju väldigt många unga för och så är absolut självklart. Men äldre generationer och beslutsfattare, 70-talister, 60-talister som sitter i beslutsfattning och äldre, det har ju mer med mind att göra, men det är som liksom, det är en sorts locked position i hjärnan ibland. Men för unga det är absolut självklart. Bara okej, men jag köper bara Fairtrade-kläder. Nu vill alla kommentera. Så sista grejen på det är att det finns det att göra på olika nivåer för engagemanget. Men jag tycker Norge som har liksom tagit bort skatten på elbilar i princip är föredöme i detta. Va? Varför har inte vi det än? Hur kommer det sig att alla köper Tesla i Norge och att vi inte ens är på gång? Liksom, va? Det är ett exempel på politiska instrument. Du ger dig ju in med sådana exempel, men okej, ja. Ja, men alltså det är de rika i Norge får köra i kollektivfil. Ja. Du sa att vi ska fatta oss kort, men jag tänkte tillägga till min önskelista. För nu har vi pratat ganska mycket om interoperabilitet och data, öppna data. Så det tycker jag är plattformen till de här målen. Sen, alltså, vi pratar inte om applikationerna som kan möjliggöra. Nej. Det tycker jag saknas i den här debatten och det tycker jag också ni kan
ta med er hem att liksom ha vissa riktlinjer även runt om applikation. Vad är miniminivån? Vad är det vi ska ha i vårt samhälle? Och där behöver vi också utbilda oss på vad kunde jag beställa de systemen så att inte stora företag kommer in och säger att nu har vi smarta staden här från Cisco. Mm. Cisco kommer in och bara kör den rakt över. Likaså IBM i Rio. Mm. Mm. Man kör in stora lösningar som inte på något sätt är demokratiskt upphandlade eller på något sätt. Där måste vi också bli bättre. Ja. Och vi måste ha en vision för varje mål. Vad ska vi göra för varje mål här? Det räcker inte att vi säger interoperabilitet. Det är bara basic. Det är bara att bryta in. Alltså, det är ett samtal, Neva. Du har ingen mikrofon. Alltså, du kommer inte bli färdig till sommaren. Det är väl det som är så viktigt att signalera. Att jag tror att vi är helt överens om det. Att interoperabilitet och datatillgång är infrastrukturen. Vad gör man sen? Sen ska det rulla tåg som forslar varor och sen ska det hända grejer ovanpå det. Och varenda grej som ska hända ovanpå det behöver skapas i en vad som ska kallas samskapande inkluderande process. Därför att där kommer annan grej som vi har lärt oss om alla innovationsprocesser. Och det är att genom att inkludera och engagera dem som det berör, oavsett om vi pratar vårdprofessionella eller oss som medborgare, det är så vi får kvalitet förutom det här att vi testar småskaligt. Så att, helt enig med det. Och där tänkte jag också att det finns jättegammal forskning på det, men det finns också så många modeller för, och jag tänkte bara nämna Helsingborg som ett fint exempel. När de har satt upp sina visioner så satte de också något som de kallar för visionsfond, där alla medborgare i Helsingborg kan komma till kommunen och säga jag vill bidra genom att göra det här, och när det bidrar till stadens mål så får man möjlighet att realisera sina idéer. Och här handlar det ju genom att tänka processer från det stora feedbackloopar till policynivå, vad det som inte funkar, till det lilla som gör det möjligt för... Nu får vi lyssna på folket. En befolkning som är, måste jag också säga, mer engagerad, inte mindre än tidigare. Ja, viktigt att komma ihåg. Nu folkets röst. Det var ju snällt att ni kallar mig folk. Anders Broberg, Stockholms stad. Jag tänkte... Alf, det är ju ingen som säger emot det. Det är jättebra att regeringen funderar på en strategi och alltihopa. Men när man, jag tror ni var inne på Marcus också, att smutsa ner händerna. Liksom, när Stockholm nu handgripligt försöker beta av och ge sig på för de här målen, så uppstår ju en mängd olika saker som krockar med de gamla stuprören. Och då skulle man verkligen kunna behöva ha hjälp att kunna få liksom, skicka in det till de instanser på nationell nivå och regering, så att åtminstone ni kan börja beta av dem oavsett sen var ni landar i avvägningarna. Och där så skulle jag liksom, då räcker det inte bara med en vision, utan också ett handgripligt sätt att stötta alla de lokala olika sätt att komma igång. Så det skulle jag önska. Men det finns ju skäl till varför Ann Helenius till exempel sitter med i referensgruppen till samverkansprogrammet Smarta städer, och varför jag då har en liten referensgrupp som hjälper mig med att styra det arbetet, där det finns ett antal kloka personer med, som bland annat finns med här en del, och som ser till så att vi får upp de problem som finns, så att de identifieras. Men vi har ganska många aktörer som sitter med i de här referensgrupperna som jobbar med smarta städer bland annat, eller uppkopplad industri eller e-hälsa, som gör det för att vi från statens sida är ganska övertygade om att vi hittar inte alla de här problemen, som hjälper oss hitta problemen, prioritera mellan problemen, och sen tillsammans med Vinnova och andra forskningsfinansiärer också hjälper oss att identifiera var vi behöver ha finansiering för forskning och kunskapsutveckling. För det är inte bara legala hinder, ju. Även om öppna data och sånt där kan man prata hur mycket som helst med legala hinder och upphovsrätt och licenser och såna här saker kring hur mycket pengar som helst om man vill det. Men vi tycker ändå att vi har börjat komma en del på vägen med den strukturen att försöka identifiera problem för att kunna lösa dem. Men problemet, och vi har ett ganska bra samtal med SKL till exempel också för att komma vidare där. Men det, vi behöver nog ha fler forum för underifrån och upp diskussion. Och det kan man gärna bidra med, till exempel från Stockholms stad. Du vill kommentera, Marcus? Ja, men jag håller med. Samtidigt så skulle jag också vilja utmana Stockholm lite grann. Därför att det här handlar också om vad man vågar prata om. Och man måste också våga ta ansvar för en helhet. Det är väldigt enkelt idag att prata om sakernas internet och big data och analytics och säga att det här är något som kommer att hjälpa oss att leva upp till de här målen. Samtidigt så, om man implementerar det fel, så blir det bara som tomtebloss som brinner upp och sen försvinner det ut. Och man måste också våga
tag i de grundläggande problemen som man har på sin egen backyard och säga att okej, vi håller också på med de här tråkiga förvaltningssystemen som ligger till grund för hur vi bedriver IT i kommuner, till exempel Stockholm. Det är inte alls lika roligt som att prata om att man digitaliserar och lägger ut sensorer i trafiken och så vidare, men där är jag helt övertygad om att Stockholm har både kompetensen och kraften att faktiskt driva den diskussionen och dialogen också. Sen håller jag med om att det här är någonting som ingen enskild kommun mäktar med att göra helt själv. Vi måste göra den tillsammans på massa olika sätt. Och jag hoppas att näringsdepartementet kan vara, eller att regeringskansliet kan vara en part i det arbetet också. Men där har vi kanske mer att göra mellan kommuner och hjälpa varandra och dra. Steal with pride och se till att och sprida de lärdomarna. Men man måste ta ansvar för helheten. Ni får en chans till. Vi går runt och så får ni en chans till. Även Alf får en chans att säga någonting som är viktigt. En sån här hisspitch utifrån hela det här lite förvirrade samtalet som vi har haft. Och jag ska börja själv med att säga vad jag tycker är viktigt. Nämligen någon föreslog en digital myndighet. Och när du talar om styrning, uppföljning och så vidare så får man ju liksom ett intryck av att det skulle behövas en liten apparat i regeringskansliet som gjorde det här. Den kanske finns eller i anslutning till regeringskansliet. Och det är det som Marcus lite värjer sig emot. Men alltså det... Nej, gör du inte det? Jag tror att jag kan ta den bollen och säga så här att jag tror att alla är överens om behovet av ledning, styrning, uppföljning och mätning. Och alla är nog överens om att det finns ett större behov av samverkan. Och det måste finnas kanske tydligare drivkrafter till samverkan faktiskt och stöd. Och kanske ett statligt kravställande när det gäller vissa systemfrågor och grundläggande krav som vi ska jobba med. Men min avslutning i det här samtalet, det blir att internet, det internet som vi har vant oss vid att jobba med är satt under press och hotat. Den öppenhet och den frihet som vi har vant oss vid är inte något som vi får ta för givet. Och all den här teknikutvecklingen som vi nu har jobbat med har vi tyckt har varit jättefantastisk och den har liksom tjänat oss väl. Men vi är ganska många här som nog faktiskt får börja lära oss att stå upp för ett fritt och öppet internet. Och vill vi ha det, vi ska vara väldigt tacksamma över att förvaltningen av internet gick över från USA för ett tag sedan. Med tanke på den politiska utveckling som vi ser där. Så det är väl min avslutning här, det är att vi får nog alla här se till att jobba med att värna vårt fria och öppna internet. För det tänker vi göra så gott vi kan. Ni ser på klockan där och så en kort liten pitch. Jag är bara glad över det här samtalet och jag tänker en reflektion på det vi hörde här också som är ganska konkret däremot. Det är att det vi ser ute när vi försöker göra saker i verkligheten, det är att det ofta hindras av det man ser som policyproblem. Det är långt ifrån alltid policyproblem. Det beror lite på vem man har fått råd ifrån och sådär. Där ser jag i alla fall igen att regeringens initiativ till nationella samverkansprogram är en väldigt viktig möjlighet till att få en fungerande process där. Och det är precis, tycker jag, att Alf säger rätt, att då krävs det ett ansvar både från de som sitter i samverkansprogrammen och Vinnova och regeringskansliet att se till att man använder det till att få en sån där process där man tvättar, vad ska jag säga, det verkligheten stöter på som policyproblem behöver tvättas, tror jag, innan det fidas upp på RK. Det kan man hjälpas åt med faktiskt. Ja, ni ser klockan, men ja. Jättekort. Och jag håller helt med Darja. Och ingen kan sitta på sin stol och vänta på att någon annan ska ta det initiativet. Utan det måste komma från alla nivåer samtidigt. Ja. Och nu är det vår chans i världen. Att nu, om vi lutar oss lite framåt allihopa. Now is the time för Sverige till ledarskap. För urbanisering, digitalisering. Och öppna data. Och för att vi ska kunna göra det och inte deparera oss så måste vi börja jobba väldigt hårt tillsammans och samarbeta. Så att om någon av er här vill jobba tillsammans med oss, QP och Global Ghost Lab, join us. För det är full raket nu mot månen. Jag håller bara med. Ja. Och jag tycker att det ska säkert finnas en digitaliseringsmyndighet, men det bör också finnas digitaliseringsexperter ute i varje ledningsgrupp. Alltså folk som du var inne på tidigare, jätteviktigt. Och ja.
Tack så mycket. Jag tackar för detta. Det var inte så lätt att moderera er, men jag hoppas, alltså, det enda jag saknade var lite mer entusiasm. Men tack Maja för entusiasmen på slutet. Nu får ni en chokladbit.